Skuld och skam är ofta förknippat med KOL då det anses som en livsstilssjukdom. Nu ska vi träffa Anette och jag tycker hennes historia visar hur viktigt det är med bemötandet. Det började med att jag var förkyld och det fortsatte med en hosta som aldrig gick över. Och då tyckte jag att jag behövde söka läkare. Och han misstänkte på en gång faktiskt att jag hade KOL och skickade mig vidare till en astma-KOL-sköterska där jag fick svara på frågor och så gjorde hon en spirometri. Och då visade sig att jag hade KOL. Och det hon säger då är att ja, nu får du sluta röka. Och eftersom jag inte kände att jag hade några besvär så var jag inte alls motiverad att sluta röka. Så det gjorde jag inte. Och jag berättade inte heller för någon att jag hade fått KOL, för det fanns ingen anledning i det läget, tyckte jag. Det är lite pinsamt. Det är alla livsstilssjukdomar. Men för egen del så skäms jag egentligen inte för att jag har rökt. Ja, jag står för det. Utan det jobbiga är ju folks negativa reaktioner. Och det är alla reagerar egentligen negativt. Så man har ingen större lust att berätta för någon. Ja, så därför väntade jag med att berätta. Egentligen tills jag blev så dålig så jag blev tvungen. Jag berättade tidigare naturligtvis för min närmaste familj. Men för vänner och bekanta har jag berättat vars efter. Man är ju så olika i det fallet. En del har ju behov av att berätta så på en gång. Det har inte jag. Så jag har tagit det väldigt lugnt. Men man blir ju inte bättre i den här sjukdomen utan man blir ju sämre. Och då får man ju... Har jag tyckt att man kan berätta, ja, när det blir nödvändigt så att säga. Och det är liksom inte då för att jag skäms för det utan, nej, det är av andra orsaker. Jag tycker att det är väldigt viktigt att man kommer till ett team som ser en som en individ. Och inte bara som en sjukdom. Man kan inte tänka sig att gå till en frissa som bara ser frisyren och glömmer bort att det ska passa personen. Och vem man än kommer till i ett team så är det viktigt att man får det anpassat efter mina förutsättningar. Det är inte säkert att jag till exempel har lust att gå till ett gym. Jag kanske har bättre nytta av att få göra mina rörelser hemma. Jag hade den stora turen att få väldigt bra hjälp av en väldigt duktig astma-KOL-sköterska. Jag fick tabletter för att sluta röka. Jag fick fantastisk hjälp av en fysioterapeut och också av dietist. Allt det här har också hjälpt mig att acceptera min situation och ta tag i det. Det hjälper inte att gömma sig och tro att det försvinner. För det gör det inte. För mig har det tagit tid att vänja mig vid sjukdomen. Jag vill så mycket mera än vad jag orkar. Till exempel så orkar jag inte städa längre. Och har fått lov att ta hjälp till det. Och det var ett steg att ta. Men samtidigt som man gör det här så frigör man ju energi till att göra annat. Och när man sänker garden så mår man också bättre. Så man ska inte vara rädd för att ta hjälp. Det höjer livskvaliteten. Var inte rädd för att be om hjälp vid besvär så du kan få en KOL-diagnos tidigt eller de hjälpinsatser du behöver. Tillsammans med astma-KOL-teamet skapas en individuell behandlingsplan som utgår från dina behov och dina målsättningar.
Vi finns till för dig och för ökad livskvalitet.